Det Kenneth Johansson, nu lämnar du din stol och klubban som du haft och lett sessioner. Nu reser du till Värmeland där alltid lyser sol och möter folk med deras traditioner. Men du som oss är börig och kommer så förbi, ledarskap gör att det här blir väldigt bra för mig och hyllar dig med Värmlands skolor. I din historia läser vi att motor är din grej och att du gärna visar silverpilen. Och säkert har du lyckats fånga en och annan tjej som gillade ditt krom och även stilen. Nu flyttar du från Munkbrosjö och till ett residens. Ett väldigt liv som kräver både styrning och stringens och mer motor nu med tjänstebilen. Men utan din viola vore du blott ingenting, så ge henne mer tid i din kalender. Det är ju också så att hon är anledningen till den stolthet att vara morfar som du känner. Och när du ordnar fester då hoppas vi förstås av alla dem du bjuder ska du också bjuda oss som alltid vill vara mina vänner. En skål vill vi utbringa för fantastiska år i riksdagen och för fantastiska kommande år för Länsstyrelsen i Värmland.